jag har ju laddat med en hel del Alvedon för att inte bli för överhettad utan hålla ett bra tempo hela tiden. Jag har tagit på den röda färgen lite taktiskt, någon kan ju misstro att det är någon annan, och på det sättet har vi garanterat en vinst. Vi kommer vinna såklart. Vår taktik är helt klart att spela en väldigt svängig och modern musik som kommer få dansgolvet att koka, som attraherar alla sugna dansare där ute. Ja, snart smäller det. Då avgörs vem som går hem i den här bucklan. Det är nämligen dags för Dagens Medias årliga DJ-battle. Men innan vi korar en vinnare ikväll så går vi in och snackar med gästerna. Häng med! Jag tänkte höra med dig vad du tycker har varit bäst med Almedalen i år. Det är ju fantastiskt att så många intresseorganisationer och människor är här för att titta på demokratin i görningen och försöka påverka den politiska agendan. Självklart alla seminarium. Trevliga människor, mycket mingel. Ska jag vara lite allvarlig så är jag inte säker på att vi har sett det bästa än. Det bästa med Almedalen i år är att det är ännu mer folk än var förra året. Jag gillar det. Och ikväll är det vårt DJ-battle som ni har varit partner till i 3 år nu. Varför är ni det? Men om det är någon gång som Dagens Media och Dagens Samhälle kan liksom göra något ihop. Vi kan bidra med politikerna och Dagens Media har medievärden. Damer och herrar, årets vinnare i Media-battle 2012. Jan Helin och Karin Magnusson! Fantastiskt, roligt. Det var naturligtvis bara en kul grej. Jag menar, kan man verkligen tävla i musik? Det känns lite som att man har sprungit 400 meter och vunnit VM. Ja. Det är som det är med Aftonbladet. Vi har en känsla för what's hot and what is not. Bra kämpat, Thomas och Gunilla. Men, nästa år kanske. Har du upplevt någonting som du tycker har varit riktigt dåligt? Sådär? Moderaternas första pressträff och den stora lanseringen av begreppet det moderna arbetarpartiet kändes som att någon släppte upp en varmluftsballong som under dagen bara pyst och pyst och pyst och pyst och pyst. Ullman PR, ansikte på brösten var väl lite, jag vet inte, 1983 kanske. Det är så här populärt och det låtsas som att man har dåligt samvete för man är i Almedalen. Jag tycker det är fjant. Almedalen är en fantastisk tillställning. Det skulle möjligen vara de få timmar sömn som jag har bakom mig de senaste dagarna. Då. Det har varit ett par debatter som har varit dåliga, men jag namnger inte dem. Hur viktigt är Almedalen egentligen? Jag tror faktiskt Almedalen är mycket viktigare än man tror. Jag åkte hit första gången för 3 år sedan. Hade naturligtvis läst om Almedalen. Hade en ganska god bild av ungefär hur det skulle gå till här. Men hade ändå inte riktigt förstått kraften i de här mötena. Betydelsen är nog störst som mötesplats att knyta kontakter. Det är ett kvitto på en demokrati att man kan ha en sån öppen diskussion kring samhällsfrågor. Välkomna upp på scen. Magdalena Andersson och Mikael Damberg! Jag ber att få presentera alliansen. Katarina Elmsäter-Svärd och Thomas Tobé! Av rösterna. Stenhårt har det varit. Jag ber att få välkomna upp på scenen. Magdalena Andersson och Mikael Damberg. Hur känns det? Det känns jättebra. Det var rättvist.
Ja, det var rättvist. Rätt, det räcker med 51%. Man behöver inte mer.